Min dag börjar 5:00. Då åker vi ut med båten och vittjar våra nät. Det som vi brukar få upp det är strömming, sik, abborre, öring och lax. Öringen det gick till rätt bra i fjol. Strömmingen då har vi börjat sett att det är mindre och mindre strömmingsstorlekar på. Så att någonting är på gång. Jag är dålig på att kasta men det ska väl funka ändå. Eller hur Stefan? Jag heter Manjula Gulluksson, bor i Köpmanholmen. Jag är den enda kvinnliga yrkesfiskaren här i Västernorrland till Gävleborg. Den köra. Och det är väldigt tufft. Nu ska man plösa ut nätet. Det är ett yrke, ett gammalt yrke som bara försvinner eftersom. Ja, men hon är ju positiv. Det är hon ju verkligen. Så att, och så har hon varit jätteenvis för att hon hade ju inte lätt när hon började. Det går aldrig har de ju sagt åt mig, men det har nog blivit tvärtom för några år. Då har hon satsat ännu mer. Här när vi fiskade här i fjol och skulle ta upp näten. Vi började dra och så såg vi en säl. Så drog vi lite till. Då kom 2 sälar till. Och så for de som delfiner efter nätet och försökte äta så mycket de kunde. Det var bara trasor av fisken när vi drog upp. Vi märkte i fjol att när det var så mycket säl så blev konkurrens på mat. Och då började de äta abborre och det gör de inte. Abborren har ju sina taggar på ryggen. Så att det var nog panik som de... Jag minns när jag var liten pojke hemma, det var ju knappt man såg en säl eller någonting. För beståndet var hemskt lite och det var inte att vi hade jagat bort det då utan den hade svårt med reproduktion. Kunde bli steril på grund av alla gifter och elände. Det skulle vara skottpengar på sälen, då tror jag det skulle öka. Fler som skjuter. Får vi se om vi har någon fångst. Jag tror oddsen är höga odds, tror du? Nej, tyvärr. Att de stora trålarna suger upp rätt mycket, det är en nackdel för oss. Kan ni vika ner den där? Den orangea. Så. Det har ju alltid gått upp och ner med fångster och sånt historiskt. Men det jag kan säga att den effektiviteten och tontalen som tas ut nu, det har ju aldrig hänt. Här har det fiskats strömming sedan 1600-talet. De redskapen och fångstmetoderna har inte funnits. Så de mängderna har ju, där har vi inte lyfts ur vattnet heller. Det brukar vara bra ställe här. Här tidigare så på 80-talet var det ett hemskt bra torskfiske som gav bra ekonomisk avkastning. Det fick de nys på trålarflottan. Och tror på 2 år hade de trålat bort alltihop. Då fick de ingenting gubbarna längre här som får med garnen. Och då får ju de fartygen härifrån och får på andra vatten. Nu hade den torsken försvunnit av naturliga skäl om det inte kommer förnyat. För den leker inte här uppe, den måste komma hit så att säga. Men den har ju räckt ett antal år till de här småbåtarna och de har haft god
ekonomi i det. Nej. Det var dåligt. Aj, synd. Det är ju hemskt om det blir så med strömmingen och att det trålas bort här. Att de har gett dem för stora kvoter. Ja, fartygen de sticker ju och kör någon annanstans, men det kan inte Manila göra. Hon bedriver ju sitt fiske här. 2 strömmingar. Fyra. 5. Jag fortsätter så här. Alltså som det har hållit på nu. Att de fortsätter att dammsuga och sånt där. Då kommer det dö till slut. Det finns ingen fisk. Då är det bara en skräphög. Sådär. Ja. Eller? Det går bra. Jag brinner för mitt fiske. Och skulle det försvinna så... Ja, vad ska man göra då? Det är det man vill. Ingen säl. Ingen säl. När det är någon fisk, då är det ingen säl heller. Men det är ju ändå att det sitter i myndigheterna att det är mycket käppar och hjul från dem. Åh, hej! Ska du anka linorna? Och så tycker de att de stora trålarna är bättre att satsa på än oss små fiskare. Min framtid som fiskare, tyvärr så tror jag det går neröver. Men så länge jag har licens så tänker jag fiska. Och så länge det finns fisk så fiskar jag.